Då tittar vi på B-uppgiften som ser ut som A-uppgiften med enda skillnaden att där är det ett plustecken och i B så är det ett minustecken där. Så jag får 5 stycken x i kvadrat minus och sedan låter jag 3 stå kvar och titta på parenteserna. Vad blir den här multiplikationen mellan parenteserna? Den blir x i kvadrat minus 3x plus 2x minus 6. Precis som i A-uppgiften. Och sedan så förenklar jag så får jag 5 stycken x i kvadrat minus 3 parentes x i kvadrat minus 3x plus 2x. Det blir minus x minus 6. Sådär, lika med. Lika med. Jag har 5 stycken x i kvadrat. Sedan nu så kan jag göra på 2 stycken sätt. Antingen så tar jag minus 3 här och multiplicerar med samtliga termer och tänker på att då måste jag byta tecken här. Annars gör ni som jag brukar göra. Jag låter minustecknet stå kvar och skriver parentes och så sen multiplicerar jag in 3 som om den var en positiv 3. För då får jag här då 3 stycken x i kvadrat minus 3 stycken x minus 18. Sådär. Och sen tar jag bort parentesen och byter samtliga tecken. Så har jag 5 stycken x i kvadrat. Det där är ett positivt tal så då ska det bli negativt. Så det blir minus 3x i kvadrat. Där har jag ett minustecken så då blir det ett positivt tecken här. Så blir det 3x där. Och det där är ett minustecken alltså så blir det ett plustecken och så får jag 18. Så har jag 5 stycken x i kvadrat minus 3 stycken x i kvadrat. Det blir 2 stycken x i kvadrat. Sedan har jag 3x och jag har 18 på det där sättet. Och där har vi B-uppgiften.